Jag vet inte om mycket bara på dig där forum. Jag har inte någon bara på dig. Det borde räcka till. Ja, men det som är forum är alltså ju inte var i Stockholm för jag försöker inte använda just nu också när man är i sin position. Ja, du tar en gång vi säger då. Jag tar mellantrappan. Börja med granater. Ja. Jag har ingen. Jag har det. Jag bara lasar in den. En till här ute. Det finns en skydd här utanför. Håll koll på det. Men den är rätt fram här. Den är utskydd. Ja. Det ligger mycket bra på golvet. Ja. Jag tog din granat en gång. Det är inte min. Är inte? Nej. Nej, jag tog en. Några måste ju vidare upp till den kuben. Hallå igen, boys. Tjena. Det är jävla sprayande där. Ja, det är bra. Det är bra. Det är nu har vi ingen som tänker upp här då. Ja, gott.
Betong där ute. Okej, på betongplattan där, ja. Han är blå. Ja. Vi har två pass i banan. De börjar tröttna. Tack. De pushar mitten, jag hjälper till mitten. Kommer mitten nu. Kommer mitten. Jag ser han. Fick en. Vänster mitten. Sitta med träskyddet är bruna.
Jag ser ingen. Ja. Där, ja. Här är en del som är redo att spåna här nu. Jag ser att man kan ta den. Han pekar huset höger sida, huset höger sida. Bilen pika. Bra. Det var ett rikoschett stupsade där. Ja. Kan vi kolla så att vi vet. Det är ganska dumt. Jag fick en. Nej, träff! Här då.
Vi ska springa fram till kuben där. Sen ska vi få en lov. Jag tror inte vi kommer att mötas för mycket. Det är ju en där mellan dem och bredvid. Sen har vi en i mitten. Om vi tänker att vi går runt så tar vi dem bakom. På det hållet så brukar man kunna ta klockan först. Jag vet inte. Så är de i den så har vi den. Räkna för att de har en. Sätt den till sandsäkan bara. Ja, jag menar så. Fick båda. Åh, jag träffat. Försöker ropa hit lite folk. Kom fram! Tornet. Kom han här nu, höger. Träff!